Hej, det är jag igen, William. Det här är lilla konstiga Nadia. Här är konstiga Nadia. Fan, han hatar. Ja. Hej! Vi dubbelfilmar. Vänta, ska de... Hej och välkomna! Visa! Vi dubbelfilmar. Hörrni, vi ska gå ut i mörkret. Vi har släckt ner hela. Och för att William är modigast. Vi kan tyvärr inte sätta på vårt ljus. Men vi ska gå ut och han dricker av min singo. Vi måste klara oss till vardagsrummet. En vardagsrum. Jag är rädd. Guys. Kom. Vi räddade. Alla lampor. Jag vill inte. William är feg, alla tittare. Hörrni, William är feg den här. Okej. Okay. Jag fel nog mer. Klar. Hela. William är feg. Hörrni, följ inte honom. Jag vill se på det, missa du.